Vad är det för märkvärdigt med det här? Vad? Ja, med det här som ni håller på med. Med oss? Ja. Med mig då först. Ja, vem är du? Jag heter Barbie och jag är dotter till John F. Kennedy och Marilyn Monroe. Är det någonting att komma med? Vet du vad jag heter? Nej, jag är Jakob Dahlin. Nej. Oh, nej. Det är han har gått hem. Jag är den illegitima dottern till Stalin och Greta Garbo. Och jag försörjde mig väldigt länge som kolchosmjölkerska där borta i kylan. Jaha. Men sen fick jag kontrakt på sovjetisk tv. Ja. Och gick under artistnamnet Alla borde tjoa. Jaha. Förresten så är Jan Malmsjö min stora syster. Där kan du inte ha någonting att komma med i alla fall. Ja, just det. Sådana här transvestiter. Är det ni som är Herreys undergång? Någonting åt det hållet kanske, ja. Jag tror att barnstjärnornas epok är slut inom svensk popmusik. Du tror det? Ja, absolut. Det är helt övertygad om. Så du är inte ny barnstjärna? Nej, jag är ingen barnstjärna. Hur träffar du Kia då? Kia, hur möttes ni? Vi möttes på en skönhetssalong. Jaha. Och då, när jag fick se Kia så sa jag mig en gång att som du ser ut så måste du vara popstjärna. Och så sa hon samma sak till mig och sen gick vi hem ihop och åt kakor och drack läsk. Vad har ni för gemensamt då? Image. Image? Ja. Kia, du är ju annars känd som tv-star i det lilla landet Sverige. Jaha. Ja, det är du ju. Jaså? Ja. Men varför har du satt igång så här nu? Med Barbie? Det var bara en kul grej, eller hur? Ja. Jag skulle göra eftersom vi är så goda väninnor. Mm. Jag skulle göra en LP nu och då vill jag ha med en svensk låt också på LP:n eftersom jag sjunger på engelska annars. Och då frågade jag Kia eftersom vi känner varandra om vi inte kunde göra en duett. Och du tyckte hon var en alldeles strålande idé. Och så skrev jag den här låten som heter Johnny Johnny. Vad tycker du dina föräldrar om det här då? De är ju döda så det är lite svårt att fråga dem. Men vad tror du de skulle tycka om det här? Åh, de skulle älska det. Det tror jag säkert. Min pappa hade väldigt höga ambitioner för sina barn. Ja. Jag kan tänka mig det. Jag är förföljd, förstår du? Jag är ju sovjetisk kärna och jag är förföljd av KGB. KG Björkman, som du ser. Men han har ingen penna så kan jag skriva mitt namn här. Ja, tyvärr har inte med mig någon penna. Liksom. Tyvärr har inte med mig någon penna. Ja, ska du byta kläder nu? Är det tänkt? Jag vet inte om jag fick göra det. Det skulle gå så snabbt allting där. Det. Då tycker jag att ni fortsätter att sjunga. Ja, visst. Okej. Okay. Ja. Okay. Ja, då kan ni ju medan de intar scenen då, jag menar Herreys nya undergång intar scenen, så tror jag går ut och sätter på producenten. Hej då!